Vi står här idag med Ulf Rickardsson som vill ha bidrag för att fågeln flyger in i hans ruta. Ja, vad var det som hände? Fågeln flyger in i min glasruta och då blir det blod. Ja, vad begär du? Ja, vad begär du av detta? Pengar. Du tycker inte det är lite överdrivet? Hallå? Du tycker inte det är lite överdrivet eller? Nej. Nej, okej. Jag tycker verkligen att staten ska betala pengar för att en fågel flyger in i en glasruta. Jag älskar glas. Ja, okej, men det är gott. Ja, men alltså, tycker du verkligen att staten ska betala pengar för att en fågel flyger in i en glasruta? Glas är gott. Ja, glas är gott, men alltså, nu håller vi oss till frågan. Och tycker inte du att det är lite överdrivet att staten ska betala pengar? Va? Ekorre. Ja, men nu får du faktiskt ta och lyssna på mig. Men står ju där. Nu får du faktiskt ta och lyssna på mig. Okej. Jag tycker att det är en ganska stor överdrift att staten ska behöva dig pengar. För att du fick en fågel i din fönsterruta. Va? Vad gör du? Jag måste... Han är en... Jag tror faktiskt vi får bryta här. Han pratar i telefon, han pratar med sin mamma. Vi får faktiskt bryta här. Över till studion. Mamma. Nej. De attackerar mig. Han påstår att vi attackerar honom. Det är han som är dum i huvudet. Nu går vi till studion. De skulle inte vifta med mig. Men gå över till studion! Sluta filma! Jag tog på mig hörlurarna. Vad? Vad sa du?